Ronny Paldan vinner tillsammans med Speed Matters i Solvalla amatörklubbslopp då i det femte loppet. Det här var Speed Matters tionde seger i karriären. Och ja, vi fick se ett väldigt fint upplopp av Speed Matters. Vad säger du, Ronny? Jo, jag kan inte säga så mycket. Det var jättekul. Ja. Hur var din känsla under loppet? Hade du en bra känsla i fjärde utvändigt? Ja, det var lite fjärde utvändigt. Det var lite hårt kommer. Just som jag vet, de kommer sista 500 så snabbt. Så. Men hästarna känns fint hela loppet. Så jag har lite, hur du säger, den... Så du hade lite hopp på det? Ja, precis. När kände du att du skulle vinna? Var du först på mållinjen du kände att du skulle vinna fram? Eller när fick du den känslan? Typ 10 meter innan mål. Snyggt jobbat och grattis. Ja, tack så mycket. Säger vi till Ronny Paldan som vinner tillsammans med Petter Salmelas Speed Matters.